Vi testade att bo i lägenhet. Våra kompisar, de har ju flyttat in i lägenhet alla. Mm. Men vi klarar inte att bo i lägenhet. Vi bestämde, vi bygger ett hus som passar oss. Vi vill ju ha ett enplanshus som är anpassat till oss. Ja. Som har lätt att städa. Vi ändå ska vi kunna umgås allihopa. Jag menar, vi är ändå 8 barnbarn och våra barn med respektive. Liksom. All inredning, vi har tagit som vi ville ha det. Både vad gäller väggar, golv, kakel, klinkers. Alltså vi är så extremt glada. Det är som man blir nästan gråtfärdig, för det var så himla bra.